Dun dun dun. Är det andra här? Ja, ah, shit. Ja, det är det. Inte några heller. Shit. Han tog min byggnad. Fuck him. Oh shit, de är överallt. Soff. DP. Nej du, jag har ingen vapen. Pussy. En nocken? Ja, det var en som landade här utanför. De är bakom mig också. Jag kan märka det. En nocken till. En nocken till. Ja, men är du seriös? Jag har skjutit en. Oj, jag knockar med HS. Oh yep. My god! En av dem har shotgun. Jag sköt ett skott på fett långt håll och knockar. Nice. Ja, de chasar mig. Nej, jag ser fast i väg. De är uppe. Vart? Uppe 160. 260, förlåt. Jag är safe i alla fall. Den här det är en kille med mig ju. Hej man. Hej. Lockad. Fint, det är en till, det är en till. Han har ingen vapen då. Död. Nice. Yo. Eller DP. Hej. Han har en 4. Jag taggar en av dem lite. En locken. Nice. Är han i hus eller? Jag sköt han. Han är låg. Ska jag pusha han. Det är den close till dig. Jag dödade han. Nice. Han är låg. Kommer. Kommer, kommer, kommer. Jag har den här sidan av huset. Jag fick han. Det är en fyra på mig, jag vill jätte... Det borde vara en close mig, va? Var stannar de? De stannar där borta, borta på det. Jag ser han. En knockad. Fint, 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 fint. Ta någon sissy. Jag har ingen, Sissi, jag har ingen kom, nade. Kom, kom. Men vänta där, jag pushar. En knockad. Nice, nice. Jag nade där. Sorry, Sissi. Ja. Jocke, nej! Jag hjälper Mint. Sissi. Jag trodde jag hade inte auto på. Game. Har du med, Sissi? Ja, med. Dig, va? Kommer. Vart, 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 vart? Nej, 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 han pissar i den fönstret. Fan, de är fett close. RIP. Jag dog utanför dörren. Nice. What the fuck? Till. Såg du det där, Sissi? Ja, jag såg det. Jag bara vände mig och han står där. Två vid dig. Ja. De steppar utanför honom. Jag hoppar ut från det här fönstret och kommer mot dig då. De vet att du är där och sitter ut. Ja, de är nere där. Nej, det var... Det var en flash. Nej, det var inte en flash. Jag är snart död. Nice, and dead. Han dog. Det kommer upp en till. Han är i din byggnad. Han är uppe. Kommer, kommer, kommer. Fick han. Okej.
Det är folk som är ute också som har dött ute. Jag ska bara boosta upp. Ja, tack. Jag med, tack. Har du inga boosters? Nej, jag sa ju det förut. Jag hade väl min kropp annars också. Tack. Han pushar. Han går runt, han springer till höger. Han är det. Ja, det är pushar runt. Tyckte jag hör den till. Damman eller yep. Brogan? Det är en till. De är tre stycken på den sidan, men jag flankar. Där. Jag knockad. Nice, jag finishar. En utanför. Uppe mot bergen. Uppe mot bergen bakom. Där, jag tror han var close. Kolla upp det här trädet. Nej, uppe, uppe. Nej, jag håller, jag har den. Vi måste röra oss, Jussi. Jag är bra på det. Där. Han är one hit. Jag healar. Gör det. Zonen. Bra på det. Ja, men alltså den här killen. Jag healar igen. Gör så. Jag håller. Det är bara springa. Spring. Nice. Sorry, vill inte lämna dig. Jag ser folk framför oss. 320. Två stycken. Jag är redo på dem. Han, vid vägen skjuter de. De sköt ihjäl en snubbe där. Där. Han har inte satt oss än. Tre stycken! Tar vi dem eller? Jag ser inte han på grund av blå! En till. Jag är död. Det är upp till dig. Jag försöker krypa så nära som möjligt så du kan ta det enda jag har kvar. Till nu, bror. 17 kills sa jag. 17 kills. Va? Ja, jag driver inte. Jag hörde något. Jag med. Typ såhär hoppljud. Yes.